Herr talman, ledamöter Jimmie Åkesson. Under de fyra gångna åren så har ni fungerat som en stödhjul för den borgerliga ekonomiska politiken. Ni har funnits där för bankerna. Ni har sänkt deras bolagsskatt. De har fått fler miljarder att stoppa i sina egna fickor. Ni har funnits där för de som har haft riktigt höga inkomster och hjälpt att ge dem skattesänkningar. Men ni har inte funnits där för de sjuka. Och ni har inte funnits där för de som är arbetslösa. Så ser Sverigedemokraternas politik ut. Ni kan gå på om att pensionärer betalar högre skatt än löntagare. Men ni undviker att berätta att det är på grund av att ni har röstat som ni har gjort i riksdagen som det ser ut på det sättet. När det gäller de sjuka och de arbetslösa så tycker ni att det är rätt att de ska betala mer i skatt än den som arbetar. Trots att vi vet att de har mycket låga inkomster, de som är sjuka och arbetslösa. Tror du, Jimmie Åkesson, att någon blir frisk av att också vara fattig? Är det så? Varför ska den som är sjuk, varför ska den som är arbetslös betala mer i skatt än den som har turen att vara frisk och kunna arbeta? Det andra är, ni är för stupstocken i sjukförsäkringen. Ni vill inte att en sjuk människa ska få stöd av samhället med sjukpenning efter ett visst datum, även om den människan är sjuk. Tror ni att en sjuk människa blir frisk av att också känna den här oron? Av att den ekonomiska mattan kan ryckas iväg under fötterna? Tack. Jimmie Åkesson, varsågod. Och vi är här igen. Stefan Löfven med sin klasskamps... Förlåt. Jonas Sjöstedt i sin klasskampsretorik står här och beskyller oss för att egentligen har genomfört den politik som regeringen har drivit trots att vi inte har ingått i regeringen och trots att våra röster här i kammaren när det gäller regeringens budget och den ekonomiska politiken har haft ganska begränsad betydelse eftersom budgetreglerna ser ut som de gör. Och det kommer ju Jonas Sjöstedt att bli varse här ganska snart när Jonas Sjöstedt tillsammans med Stefan Löfven och Åsa Romson och Gustav Fridolin kommer att kunna genomföra mycket av klassisk vänsterpolitik med höjda skatter för människor på landsbygd. Höjda inkomstskatter. Jag vet inte hur man avser fokusera också på återinförd arvsskatt som Jonas Sjöstedt vill. Eller återinförd förmögenhetsskatt, återinförd gåvoskatt. Det där är en ansvarslös ekonomisk politik. Att vi har intagit en mittenposition i skattepolitiken. Att där vi så sent som i höstas bland annat tillsammans med Jonas Sjöstedt faktiskt har styrt skattepolitiken i en mittenriktning där vi har gått med på att sänka skatten fortsatt för de som har normala inkomster för vanliga människor i det här landet. Men där vi tillsammans med Jonas Sjöstedt och den då övriga oppositionen stoppade regeringens förslag om att höja brytpunkten för statlig skatt. Det var ju det vi gjorde tillsammans. Sen står Jonas Sjöstedt här och beskyller mig för att ha sänkt skatten för de som tjänar mest. Men det är ju inte sant. Har Jonas Sjöstedt glömt hur vi gemensamt påverkade skattepolitiken så sent som för ett år sedan. Slutreplik, Jonas Sjöstedt. Det är möjligt att den här konsten att svara utan att ge svar är typisk för politiken, men det är en av politikens tristare sidor, tycker jag. Jag beskyller inte dig för någonting, Jimmie, också. Jag konstaterar att du har skapat skatteklyftan mellan pensionärer och löntagare, den som du sedan angriper. Jag konstaterar att det är på grund av dig som människor skickas ut ur sjukförsäkringen. Du har ansvaret. Ni har röstat så i riksdagen. Du ser till att sjuka inte får sjukpenning. Och jag konstaterar att du vill att den som är sjuk eller arbetslös, ofta låga inkomster, ska ha högre skatter än den som är löntagare. Stå för din politik, Jimmie Åkesson. Du har ju varit stödjur åt en borgerlig regering i fyra år. Du verkar vilja fortsätta som stödjur åt de borgerliga. Stå för politiken, Jimmie Åkesson. Slutreplik, Jimmie Åkesson. Nu är vi tillbaka här när det gäller pensionärsskatten igen, herr talman. Därför att nu står Jonas Sjöstedt här. Jag vet inte för vilken gång i ordningen och säger att det är mitt fel att vi har en straffbeskattning av Sveriges pensionärer. Men hur många chanser har inte Jonas Sjöstedt och den övriga vänstersidan i den här kammaren haft under fyra år att göra någonting åt det faktum? Hur många inviter har vi inte gett Jonas Sjöstedt och den övriga rödgröna delen av den här kammaren att göra någonting åt den här skatteklyftan mellan lön och pension? Massor med tillfällen har man haft, men man har inte velat.
Därför att man tycker att vi tycker så fel i till exempel invandringspolitiken, så det överskuggar allting. Bara för att man inte håller med oss om vår invandringspolitik så är man beredd att fortsätta låta pensionärer betala mer skatt än de som arbetar. Det är ju Jonas Sjöstedt och hans vänsterparti och den övriga vänstersidan som inte har tagit sitt ansvar när man har haft chansen att göra någonting åt den orättfärdiga skatteklyftan mellan lön och pension.